Ja, då ser man liksom hur det ser ut under tårna. Nattår. Ja. Eller kolodoma. Jag visste kolodoma. Ja, jag visste inte att det hette kolodoma. Hittade. Är det hittade? Ja. Ja, det var också hickare. Nozomi. Ja, det var Nozomi. Lagnom. Ja, jättelagnom. Och där då? Hickare. Ja, också hickare. Jättesnabbt. Ja, det var jättesnabbt. Ja. Verkligen jättesnabbt.